Det är en lyckad demonstration om jag inte bryter benet innan vi är färdiga. Den där dagen när vi beslutade oss för att ge internetaccess till Pirate Bay så ringde Rick till mig och jag satt på pendeltåget in till stan. Och så sa han, nu är vi internetleverantörer till The Pirate Bay. Och då var jag tyst i 5 sekunder och sen så sa jag, det här, kommer de att ta mitt hus nu? För det är så som upphovsrättsindustrin agerar när de inte får som de vill. Då kommer de med hot, de kommer med stämningar och de går efter en. Och det är det de har gjort nu med det här brevet som vi fick i onsdags eller torsdags. Jag kommer inte ihåg. Tiden flyter ihop när man är i en sån situation. Och då är frågan, är hot och stämningar lösningen på alla de möjligheter som tekniken har gett oss? Är det så att de här möjligheterna är så hemska så det enda sättet att reagera mot dem är att hota och stämma vanliga människor som inte vill göra någonting annat än att få ta del av information och sprida information mellan andra? Jag tror inte det. Jag tror att man kan ändra på en del saker. Man kan till exempel ändra på upphovsrätten. Därför att upphovsrätten är föråldrad. Den funkar inte som världen ser ut nu. Och den här lilla boken som jag håller här, den är skriven av Rick och av Christian som ska prata sen. Där står en hel del om hur Piratpartiet tänker på att man kan reformera upphovsrätten. Alla ni som är här kan ta böcker här framme. Det är bara att plocka. Det kostar naturligtvis ingenting. Vi är ju så här gratisparti, så vi ger bort böcker. Så ta en sån här bok. Ta lite flyers, ta pennor. Läs, sprid och sprid kunskap till andra. Vi kan liksom inte tiga still. Antingen så säger vi ifrån nu, eller så kommer vi ganska snart att ha ett samhälle där vi verkligen inte kan sprida information mellan varandra. Och vad händer då? Vad händer med demokratin när inte informationen flödar fritt? Vad händer med demokratin och yttrandefriheten när det vi säger till varandra blockeras? När det skapas artificiella hinder för vår kommunikation? Då är demokratin i fara, så det är därför vi är här idag. Och framtiden och samhället bygger ju på ungdomen, så därför tänker jag välkomna Gustav Nipe, som inte alls är riktigt beredd på att omfamna framtiden här. Här kommer Gustav Nipe.